Jag tänkte att ni skulle få sitta och slappna av med mig en stund och andas. Jag andas som allra bäst i skogen. Och jag tänkte också lyfta fram dofterna i produkter från Maria Åkerberg. Till exempel Royal Body Oil, relaxingoljan som doftar härligt av lavendel. Det är ju en terapi med aroma, så dofterna betyder jättemycket också. Men nu tänker jag att vi ska ta det lugnt en stund tillsammans. Har ni inte möjlighet att göra det när ni tittar på klippet, så gå gärna tillbaka till klippet och följ med mig en stund av lugn och ro i skogen. Jag sitter hemskt gärna mot ett gammalt träd med energi ifrån trädet. Och börja med att lyssna på skogen. Ta in alla ljud som är i skogen. Koppla bort eventuella tankar på stress och allt som alla måsten och allting. De kopplar vi bort och så lyssnar vi på ljuden en stund. Fåglar och det knäpper i träna. Och det susar lite i träna. Och så när ni känner att ni liksom har landat, så tar ni ett par djupa andetag. Då andas vi in och då laddar vi med energi. In med energin. Och så när vi andas ut, så andas vi ut all stress. In med energin. Och blåser ut stress, press och alla måsten. Och ett andetag till. Och så andas vi ut genom munnen i en suck. Känner att axlarna åker ner. Nu sitter vi en stund och vi låter tankarna komma. Vi kan inte hindra tankarna att komma till oss. Vi låter dem komma, men sen får de passera. Precis som ett moln på himlen så passerar de förbi. Vi andas på i vår egen takt. Och låt tankarna passera. Är det svårt att släppa alla tankar, så kan man räkna sina andetag. Då räknar vi ett på inandning och två på utandning. Och så fortsätter vi med tre på inandning och fyra på utandning. Och så räknar vi våra andetag upp till 10 och börjar om på 1. Och när jag har suttit en stund och känner att nu har tankarna lugnat sig, kanske har försvunnit alla tankar en liten kort stund, så börjar jag med att ta in ljuden ifrån naturen igen. Hör en fågel långt bort. Att det knäpper i trädet. En gren som rasslar. Och så tar jag några djupa andetag. In genom näsan. Och släpper ut genom munnen. Energin tar vi in.
Och släpper ut stressen genom munnen. Och nästa andetag så kan vi öppna ögonen och komma tillbaka till nutiden. Sitta och titta på någonting långt bort eller någonting väldigt nära. Titta på horisonten och komma tillbaka till att gå vidare med det vi håller på med. Nu hoppas jag att jag har fått er att slappna av lite tillsammans med mig. Och så fortsätter vi med det vi håller på med för dagen. Det tar inte så lång tid att slappna av.